Så nu ska vi se, nu. Rakt, snett, så. Nu är det big time. Den här stöten är nummer ett. Vill du ha lite ketchup på kottarna? Du kan inte sitta och snacka om ketchup på kottarna, för nu är det bästa stöten vi någonsin har planerat. Och efter det här så kan vi leva i sus och dus och käka rysk majonnäs och ryska vinerbullar. Hålgods. Du är ett geni, brorsan. Men det heter ju geni, tjockskalle. Tunna med det här. Det här är bevismaterial. Det måste vi slänga och elda upp. Så ingen ser vad vi har för plan. Du väcker hela stan! Kom med! Åh! Ja, men se så, kom igen här då! Kom hit! Ankare! Är du helt dum i huvudet? Gå ut därifrån! Säkert oss dem! Här kan jag precision! Men jag sa ju att du skulle hålla dig undan. Här kan jag inte ligga och sova. Kom igen nu! Rapido, snabbt! Lokaliserat Huddingeholmarna här borta vid skatteskrapan. Okej, nu ska du få se. Du, när jag satt på Långholmen, då kallar de mig den mänskliga flugan. Se och lär, tjockskalle. Kan du skicka förstärkning? Nej, funkar inte. Jag får ta en annan plan. Jag når det, brorsan. Jag förstår det. Vad är det jag visste? Du är för kort. Du får stå på mig. Nu jäklar ska du se. Så här, upp då. Upp då! Har du uppfattat? Aj! Håller ni på med? Upp här. Följ med dig här. Va? Följ med här nu. Vilka är ni? Ja, det är polisen. Ja, det kan du ge dig. Det var han. Håller ni på med? Jag har inte gjort det. Det är han. Jag kommer på morgon. Som jag sa tidigare, konstapeln, jag var ute och gick, hade varit på Lorry och på väg hem och bli indragen med sånt här. Ser jag ut som en tjuv? Nej, jag vill inte vara med om sånt här tjuveri och patrask. Brorsan, vad menar du? Kallar du mig brorsan? Jag har inte med det att göra, så du bara vet det. Nej, lugna ner er nu lite grann och var tysta. Det här reder vi ut på station. Aha, station. Ja, det är 70 från 5124. Ja, då var det gripet och klart här. Huddingeharan har vi på väg in. Slutkom.